Hej, jag heter Magnus Berg-Sturén, jobbar som yrkeslärare inom bygg på Stenungsunds kommun på vuxenutbildningen. Där jag också har inblandat ett gäng ungdomar, så vi kör liksom 50-50 vux och ungdomar. Fungerar alldeles utmärkt ur den aspekten. Däremot så har jag stött på en hel del problem när det gäller att få ut eleverna i praktik, OPL som det kallas på skolspråk. Företagen har varit minst sagt motvilliga att ta emot elever, och det beror främst på att mina elever samtliga är nyanlända. Jag stöter på ren rasism, främlingsfientlighet och rädsla och rena dumheter från dessa företag. Jag skulle vilja att Byggnads i kombination med andra intresseorganisationer i branschen tar ett krafttag för att informera samtliga av sina medlemmar som har medlemskap i BI eller som har kollektivavtal eller hängavtal, informera sina motparter och medparter att det är den här arbetskraften som de har att rekrytera ifrån. Det finns inte svenskfödda ungdomar att tillgå för att möta den efterfrågan som vi nu ser i Sverige. Vi måste använda oss av våra nyanlända och använda dem och ge dem en ordentlig chans och ett välkomnande i byggbranschen. För de behövs. Vi måste få små, medelstora och stora företag att inse detta. Detta kan vi bara göra genom att samarbeta genom alla organisationerna i Byggnads. Det finns många goda exempel där den här turbointegrationen har fungerat alldeles perfekt. Flera av mina elever har efter mycket tjat och stångande från min sida ändå lyckats få en praktikplats där det sedermera har lett till en anställning. Jag har ett antal elever som nu är tillsvidareanställda, men allt vad det innebär, redan efter knappt 3 år i Sverige så arbetar de som vilka andra som helst på ett bygge. Men det gäller bara att såväl företagen, när de väl släpper in dem, så ser de ju att det här är vanliga människor, inget konstigt alls. Men så fort de får chansen så visar det sig att det har gått jättebra. Men vi behöver övertyga de lite mindre företagen om att det här är rätt väg att gå. Att de måste med på tåget helt enkelt.